Det är fredag och jag är så taggad på att baka. Jag har länge haft en tanke på några slags blåbärsbullar. För att jag gillar den kombinationen, typ lite såhär vaniljsmak med lite blåbär. Och jag har haft blåbär i frysen nu ett tag som jag också vill använda. Så idag ska jag testa att göra dem och se om det faktiskt blir bra eller om det kanske inte blir så som jag tänkt mig. Jag städade undan i köket igår för att jag tänkte att jag skulle göra mig själv en tjänst och bara ha allting färdigt idag så att jag bara kunde börja baka. Men jag lyckades stöka ner där igen. Först tänkte jag, nu när jag kom ut i köket, bara fan det är Sebbe som har stökat ner. Sen tänkte jag efter, det var fan jag som stökade ner igår. Igår kväll, ja. Ibland blir jag så trött på mig själv. Så jag ska bara plocka undan lite och ja, vi börjar med bakningen. Jag ska faktiskt börja med att plocka fram alla bakgrejerna, för smöret ska gärna stå framme en stund så att det liksom blir rumstempererat så att det inte är stenhårt att jobba med. Samma sak med mjölken. Så att jag inte behöver värma upp den när jag ska lösa upp gästen och gästen också. Så jag tycker det är lättast att bara hälla upp så mycket som jag ska ha av allt. Och så låta det stå framme här i köket en stund. Och jag skär upp smöret i så här kuber. För då blir det också mjukt snabbare. Så smöret till fyllningen lägger jag bara i en annan skål, för jag kommer ändå använda den skålen när jag ska blanda ihop alla ingredienser. Under tiden som det står framme så ska jag bara göra en sak som jag behöver göra nu direkt innan jag glömmer det. Jag och Sebbe, vi firar vår årsdag snart. Då har vi varit tillsammans i 6 år. Vi tänkte boka ett evenemang typ. Som vi tyckte lät ganska nice. Ni får se det när det väl händer. Det verkar som en trevlig grej att göra. Plus att man kunde äta där också. Så ja, vi kände att det blir nog en bra grej. Vi har varit lite så här från och till typ vad vi ska göra. Vi var lite inne på att vi ville åka på spa. Men alltså jag kan inte hitta något nice spa. Det enda som så här typ tilltalar oss är Falkenberg strandbad. Och där har vi redan varit en gång. Det känns inte så, alltså jag vet inte. Det känns inte så kul att göra samma sak igen. Och sen liksom så här, vi kan inte åka jättelångt bort. Det får ändå vara i närheten liksom. Och då hittade vi liksom ingenting som verkar intressant. Så den idén skrotade vi. Sen har vi varit lite inne på att vi skulle bara gå ut och äta. Men vi har inte riktigt så här hittat någon restaurang som vi bara, åh, exakt det här vill vi gå på. Men sen så kom det här fram lite så här random bara. Och ja. Jag tror det blir bra. Jag håller på att göra fyllningen bara. Jag håller på att filma samtidigt till min Instagram. Ifall de här bullarna blir goda så jag kan dela med mig av receptet. Så här blir fyllningen. Och det luktar sjukt gott för att det är massa vaniljsocker i. Nu ska jag bara få ihop en deg av det här och stå och knåda det i 10 minuter. Det tråkigaste med att baka bullar när man liksom inte har någon köksmaskin, det är att knåda. Alltså min sylt är liksom stenhård. Jag vet inte riktigt. Vad fan. Jag får improvisera och bara hälla på. Alltså frysta blåbär. För sylten blir misslyckad.
Nu ska de här få jäsa i 3 timmar. Jag blev lite besviken för att det blev inte alls som jag tänkte mig. Sylten blev inte alls bra, den blev snarare en cola, en sylt. Jag tror jag hade i lite för mycket syltsocker. Alltså jag kokade inte den för länge för att det stod 3-5 minuter. Men ja, den blev liksom hård. Det var inte riktigt tanken, så får se hur det blir. Så som jag gjorde det kanske blir gott ändå, vi får se när de är färdiga. Nu måste jag sluta undvika disken för hela köket är typ upp och ner efter min lilla bakning. Så jag måste ta hand om den nu. Jo. Pretty. Pretty katten. Nu har jag lyckats få in bullarna i ugnen. De ska vinna i 15 minuter. Jag hoppas att de blir bra. Jag är lite orolig att det ska bli ett totalt fail. Fabriksleksaken. Alltså de är ju väldigt så här smarta, för nu så har de så här fattat att alltså att själva fjädern som de tror är en fågel, de har ju fattat att den sitter liksom fast i själva snöret. Så när Selma till exempel tar den så håller hon liksom fast fjäderdelen med tassarna. Och sen så börjar hon liksom bita på snöret för att hon fattar ju att anledningen till att hon inte får den. Nej, bit inte sönder den, Siri! Anledningen till att hon inte får den är ju för att den sitter fast på snöret. Så då börjar hon ju bita för att försöka få loss den. Så de har börjat fatta det nu att den fungerar så. Vilket är lite dumt. För att de har hunnit ta sönder den några gånger nu. Jag tror jag har limmat den 5 gånger. Just denna. Sen är det en annan man kan sätta på. Den har jag också limmat några gånger. Men alltså de älskar den här leksaken. Alltså de kan sitta och titta på skåpet där den ligger inne flera gånger om dagen och bara vill att man ska plocka ut det. De försöker även ta ut den själva. Men det har de inte lyckats med än. Men ja, alltså det här var verkligen ett skitbra köp. Alltså de blir inte så fina. Men förhoppningsvis smakar de gott. Jag håller på att brygga lite kaffe för jag tänkte jag skulle ta en liten fika. Men jag ska testa bullarna nu, för nu har de fått stå och svalna lite. Jag tar en sån här som ser ganska ful ut. Det var ändå ganska gott.
Jag kanske hade råkade somna lite där på soffan. Jag och katterna. Vi tog en liten tupplur och sen så vaknade vi när Sebbe kom hem från jobbet. Men nu ska jag bara göra lite kvällsmat. Jag hade verkligen max otur med det här pastapaketet. Varenda jävla pastabit är i tusen delar. Alltså allting i hela förpackningen var helt sönder. Så det ser inte så aptitligt ut. Men det är gott. Så för ett tag sedan så köpte jag ju en ny oljerengöring. Och jag har använt den ett tag nu. Men jag har inte sagt någonting till er om vad jag tyckte om den. Redan första gången jag använde den här så insåg jag att det här är inte en produkt jag tycker om. Det är Aquos Gentle Cleanse Oil. Och egentligen så är det en jättesimpel sak som gör att en oljerengöring får liksom ett starkt nej för mig. Och att jag aldrig kommer köpa den igen. Och det är... om den inte går att tvätta bort med vatten. Jag tycker inte om att behöva använda någon form av typ servett eller handduk eller någonting för att få bort oljerengöringen. Jag vill inte behöva göra det. Jag tycker bara det är ett onödigt steg. Jag vill bara kunna tvätta bort den med vatten och sen gå in med min andra rengöring. Det går inte att göra det med denna. Liksom när man tar på vatten på den här så blir den bara så här jättetjock. Och det kvittar hur många gånger jag sköljer och liksom försöker tvätta bort skitet med vatten. Det försvinner inte. Så jag måste använda en handduk eller liknande för att få bort den. Och som sagt, jag märkte det första gången jag använde den och... då insåg jag att det här kommer inte vara en produkt jag tycker om. Självklart, jag kommer använda upp den. Jag får stå ut med den här ett tag. Men jag kommer inte köpa den igen. Om man inte bryr sig om det så... ja, då kommer man säkert tycka om det. Men som sagt, det är verkligen en sån här vattendelare för mig. Jag ska visa er vad jag menar. Så nu så ska jag försöka skölja bort den här. Jag kommer typ vara blind nu för rengöring i ögat. Men det är liksom så här, det ligger kvar en oljehinna på huden. Och jag gillar inte det. Alltså det är absolut inte en jättetjock hinna. Det finns mycket värre produkter faktiskt som jag har testat. Till exempel Claire's Black någonting Cleansing Deep Oil eller vad den heter. Det blir liksom en sån jättetjock hinna med den. Så blir det inte med denna, men det är fortfarande tillräckligt mycket för att jag inte ska tycka om den. Men ja, med det sagt så får det vara allt för vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!